Ikväll tänkte jag att vi skulle leva av det naturen delar med sig av här vid Atlantkusten. Inte ens närodlat, bara det som redan finns här. Låter det lite väl irländskt kärvt? Lugn. Det går att vara en samlare och en livsnjutare samtidigt. Hi Johnny. Hi Oonagh. Whoops. It's slippery. The tide is out. Yeah. The tide is going out. Yeah, you're welcome. You said you were going seaweed foraging today. What's that? Well, it's a wonderful thing to do all year round. We collect up to about 12 different types of seaweed here. This guy here, this is lovely seagrass, and this is wonderful. You have to dry this one, and when you dry it, it actually gets much stronger in taste. And sometimes in the Japanese restaurants, this is the one that is deep fat fried, so it's crispy seaweed. Oh, yeah. This is one of the most popular ones actually in Japanese cooking. Yeah. Wakame, they call this, which is so beautiful. And it's got this midrib down the middle. This one here is oarweed, or one of our lovely kelps. And yeah. To sustainably harvest seaweed, you have to cut it and leave at least a third growing. At least a third. At so least you should never pull them out. Never pull it off the rocks, okay. Because the plant is dead then and it's finished. Why do you feel so passionately about this? I suppose we've lost touch with nature, and the true source of all our food is really wild food. And I suppose because of what's happened to our food in the last 20 years and all the processes and all the things it's gone through. And there is no better food to get nutrition from than seaweed. And being out here in nature is just very, very good for decluttering and to kind of de-stress, yeah. You know. So it's a win-win. It ticks all the boxes. And what better place to be than here on the Atlantic Ocean? So we're very lucky, yeah. So I'm very passionate about growing my own food. And in here we have dillisk potato cakes. So this is chopped up, wonderful dried dillisk, which is a lovely seaweed that we get here all year round, really. It's one of the most popular ones, but it's also one of the most healthy ones because it contains the 56 essential vitamins and trace elements for human health. Sea spaghetti salad, and it's marinated in a little bit of ginger, maple syrup, and a little bit of nice olive oil. Mm-hmm. Mm. Wow. Wow. We'll pop him in, see? Okay, sizzle. Our lovely sprinkles, which is a little bit of chili, a little bit of dried dillisk, a little bit of sesame seed. Så där. Otroligt goda kryddan. Bara fisk. Livet är nästan fullkomligt. Kanske att man skulle ha något att dricka till här också. Hej Birgitta! Hej! Du var inte lättast att ta sig upp hit, inte? Du hittade hit, det var fantastiskt. Det var den högsta punkten på, inte hela Burren kanske, men... Hej! Inte riktigt. Tjena! Hej! Kan det vara 7 sorters blommor där? Absolut. Vi gör oss redo för midsommar här. För det är ju så att det var kärleken som fick dig att komma hit, eller? Ja, det var det. Influenser från mina systrar först med musik, keltiska myterna och västkusten av Irland. Men sen när jag kom hit till Burren-området så blev jag förälskad i området. Och landskapet, havet och också då en man. Mm. Den här toppen som vi står på, den har fött någonting i ert bryggeri. Peter började för 6 år sedan att brygga öl. I see my functionality as a brewer being the keeper of the yeast, the adoration of the yeast, looking after the yeast.
making sure that the yeast is happy. That's my functionality in the brewery. And if I do the job well and the yeast like me, then we can have a bit of fun together, you know? And that's the, you know, it sounds mythological, but I'm actually real. You can touch me, look. Boom, boom. Yeah. Och även under den tiden så startade han också upp tolken föreningen. Så det är liksom, och tolken kom hit och blev inspirerad av landskapet. Hur mycket det vävs in i hans historia, det kan vi liksom inte, det håller vi på att arbeta på och försöka bevisa. Men han var inspirerad definitivt av det här området. Och den örtrikedomen som finns här var också en inspiration för tidig förkristen ölproduktion. När vikingarna kom hit så bryggde man öl med något som kallas groot. Det fanns inte humle, utan man använde örter då för att ge smak och vissa egenskaper till ölet. Och det har varit lite av en dröm av Peter. Han har liksom den här tolken inspirationen och också landskapet och örterna. Så han har varit lite av en dröm. Han har läst om det här groot-ölet och för första gången så skapar han då ett vild gästöl som är gäst som han samlade in härifrån just den här kullen. It's a bit like small farmer. It's a kind of a method involved in it, and there's a kind of a discipline where you have to do things, you know. Keeps me on the straight and narrow when you have to do things like this. It keeps my feet on the ground, which is what J.R.R. Tolkien was all about. He was advising humans to keep themselves grounded. Det liksom blev ett öl. Gästen fungerade och efter en vecka så hade vi en vild gästöl med örter från området som jag hoppas att du skulle kunna smaka på senare. Ja, men det ser jag verkligen fram emot. Jag har varit törstig nu annars vi var åt makrill. What do we say? Sláinte, isn't it? Sláinte. Long life. Get to sit down. Get to smile, right? I just get a mock camera.